OS-medalj i de här olympiska spelen. Ja, nu är det spännande. Men Valter kan åka fort. Och han kan åka bra och han hoppar bra. Nu kör vi. Landar över hoppet bra. Kom igen nu. Ser ut som att åkningen flyter på här. Håll i. Det är ett högre tempo här än Michael Kingsbury måste jag säga. Och han sätter andra landningen. Tiden 23.70. Det är lika snabbt som i Kuma. Det här är riktigt, riktigt bra från Walter. Oj, oj, oj. Ja, nu är pulsen rätt hög här. Jag kan inte sitta still. Det är... Oj, oj, oj. Ska vi försöka jämföra det här mot Kingsbury då? Tycker inte att det går att säga någonting om den där. Övre hoppet. Det är samlad genomgående. Landar väldigt, väldigt bra. Ja, det är inte mycket att anmärka på den där landningen. Och vi ser här åkningen. Kanske att han inte riktigt har full snökontakt hela tiden, men det går också så pass fort att de där små, små luftfärderna förmodligen inte syns så tydligt för domarna. Det han gör bra är att han håller ihop det hela tiden. Det är inga knäsläpp eller så. Och så otroligt starkt att kunna plocka fram den här dubbelskruven. Ja, nu ska vi få poäng. Nu är det väldigt spännande här. Ja! 83-23! OS-guld till